Så när man går in här så är det redaktions här. Och här så är jag inte klar. Här så har vi Oh My God, opereringsmask, prinsess och opereringströja. Här har vi lite såsing. Och här bara hjärta med blod. Ja, Jenny är rätt excited idag. Här får man med på YouTube även mig. Så här då, vi börjar med ja, men vi bygger oss upp. Här så går vi in här. Och här är Jennys skyddsrum. Jag ska gå över på en annan sak, men jag kan visa när man går till skyddsrum. Så går man ut här. Och sen här så är man inne i huset. Och så här ser det ut. Det är 2 sängar, en miniabrigt finger och en Donkey Kong. Ja, och där är en sån här. Du vet. Och sen här. Och här är och här är Jennys lilla rum. Och sen går man ut här så är det en balkong här. Det är gulligt nu. Och sen så får man alltså var det okej om jag fixade stegen så man kunde komma här så är det, det skulle vara här what? Vi bygger till det nästa avsnitt. Och här så är det en kruka med blod. Och här är en liten med regnbågensfärgen. Vi går så här så har Jenny en liten uteplats. Jättefin, eller hur? Sen går man in här och då har vi en sån här, sen är det natt så kan man så här bara skjuta. För det är så här, om jag någon gång skulle fått en laptop eller om Jenny får det så kan jag ju liksom göra LAN så att hon också kan komma in. Ja, om du någon gång får en laptop och du leker med mig så kan du komma hit med laptopen, då kan du öppna för LAN. Så att du kan vara inne på den här och på natten så skjuter vi monster. Och här har vi lite, ja men det här är typ pilbågarna. Och sen, ja vi ska ha liv då. Men då behöver vi liksom 64 pilar, det måste jag fixa. Och här har vi ett post av mig och här är det så att man kan skriva post till varandra. Och här har jag fått väldigt mycket av en Jenny, en Ina och en Jenny. Väldigt prydligt. Ja, sen går vi över till mitt. Och här är, alltså jag kan visa ditt utanpå så här. Det ser ut jättefint. Och här ser mitt ut! Fullt med massa sån här fin tavla. Ja, mobba mig inte nu. Men ja. Det börjar nerifrån här. Och så är det liksom så här, ja. Här går man igenom. Ja, sådär. Och sen när man går in här så är det här ett kök. Jag vill inte ha det över plattor istället. Det är mycket lättare liksom. Ja, man matar en diskning. Ja, och sen går man in här. Och så här är det mat. Inte lite. Ja, inte så lite. Och här är skyddsrummet kan visa det också. Alltså det ser ut så här. Men vi borde visa det plattor sen så att en monster kommer. Men det, ja precis. Det kommer ju vara i liv. Det kommer ju vara i liv sen och så. Sen går vi upp hit. Och det är, ja, här är mitt rum. Alltså, Jenny och jag delar på det här liksom. Och lite musik och ja. Sen fortsätter vi upp, vänta. Och sen så är det så här. Yeah. Den får vi inte ha. För att det blir för nej, för att det kommer bli mycket bättre sen om vi gör en sak tillsammans. Vi måste ha ett tillsammans rum också. Och sen behöver vi där och där. Förlåt om jag liksom bara skiffrar lite här, men sen så går vi hit och här är en rätt ful balkong. Den är väldigt ful för det är gjort av diamant och tycker jag om sånt. Det är rätt fult, eller hur? Jag tycker det är fint. Tycker du det är fint? Det är jättefint. Sen om man vill så kan man gå upp hit. Och här hade jag tänkt ha en till balkong, men det är så. Så att istället kan man försöka komma upp där, vilket var väldigt osmart. Men här kan man, jag hade tänkt ha en till balkong här, men det är bara att om man, ja, så kan man gå upp dit. Då kan man upp hit, ja, du fattar. Sen här vet jag inte varför jag gjorde en gång, men ja, här är en till. Det var mycket finare. Ja, mycket finare var det. Så. Vilken bokstav är det du trycker på? Det är G. Va? Det är G, du vet när man ska ta, om man vill ha allt så trycker man på bokstav. Vilken bokstav har du? Vadå? Nej. Kolla, om du vill ha sånt trä, då trycker man ju på en bokstav. Vilken har du? Den, korrekt. Jaha, det är en bokstav.